också det som satt igång den onda cirkeln. Eller är det vårat fel? Vi ska få höra en historia om det. Ni som har slängt en blick på tvn under de två senaste decennierna har antagligen har talat om den gråa räven. En man av samhällets mörkare sidor, likväl som en legend. Vi ska hem till honom nu. Ja, vi gick ju hem till honom och knackade på. Men han verkade inte vara hemma. Så vi gick ut på gården och ja, såg att han stod och meckade i sin grannes bilsnyckellås. Så jag konfronterade honom. Ja, hallå. Du hade lovat mig en intervju. Ja, just. Nej, det var idag, ja. Ja. Kan vi gå in och ta intervjun nu, eller kanske? Jag tänkte ta en liten sväng till affären och handla lite. Jaså? Ja, men den här nyckeln hittade jag i ditt hus. Är det din bil, eller? Nej, det är ju... Ja, det är min bil, ja. Ja, nyckeln. Tack så mycket. Jaså? Aha. Ja, visst. Skulle inte vilja berätta lite om den där lilla killen du sitter på i skogen? Ja, det var en kille då. Satt vid en lyktstolpe på. Gjorde saker man inte ska hålla på med i den åldern. Slängde skräp åt oss. Jaså, vad gjorde du med honom då? Ja, jag kan ju säga att jag gjorde det enda rätta helt enkelt. Vad är det, du ungjävel? Va? Vad fan gör du? Ingenting. Släng rörburkar. Vad håller du på med? Aj! Vad fan? Ja, Rolf stötte ju på en liten pojke. Det blev inte mycket kvar av honom. Ja, Per hade ju bara varit ute och skulle köpa folk i allt mig och... Ja, alltså... Jag fattade redan när ni inte kom hem direkt att det var någonting, något fel. Ja, jag är glad att det inte var något värre än vad som hände. Men det är en sak jag inte fattar. Vad gjorde du med liket? Ja. Vi fick en exklusiv intervju med Rolfs bror. Han har hållit sig under jorden i 5 år. Med så sitt kriminella förflutna. Ja. Vi har ju alltid ägnat oss åt småbrott som att... I början så var det mest... Ja, palla äpplen eller... Racka någon skor eller något sånt där. Sen kom han hit med blod över hela händerna. Hade han varit ute och slagit ihjäl någon. Ja. Det kom Rolf hem en dag. Jag märkte att han var upprörd. Då berättade han att det var en kärring som hade lämnat hundbajset efter sig. Så då hade han varit en gentleman och klivit fram och frågat om hon ville plocka upp det. Hon vägrade. Då hade Rolf fått nog. Och han slaktade henne. I sina egna händer. Fattar ni det? Min bror. Trodde aldrig att han skulle kunna gå så långt så att... Nej, alltså jag hade ingen aning om att han var kapabel till sånt. Det är egentligen klassgören och resten av personalen som ska ta hand om de här arresteringarna som du frågar om nu. Ja, och vad är du då? Ja, jag sitter ju mest och plockar med lite papper.
papper och skrivbordsarbeten på mitt kontor. Berätta vad du vet om fallet då. Ja, jag vet ju att det är någonting vi helst inte vill ta tag i, för killen vi snackar om, han har ju vapen. Och det är ju ingenting som vi vill blanda oss med helt enkelt. Rolf bjöd hem mig på lite kaffe och vi satt och diskuterade hans handlingar. Rolf, ska du tala berätta lite om det tredje mordet? Det tredje mordet, ja. Ja, det var ju en tidig marsmorgon. Behövde ju hjälpa en liten uppsnapsig kille hur man återvinner på rätt sätt. Det är ju fel soffsortering! Ja, du skiter i gubbjävel! Vad du då? Är det så mycket bättre än själv eller? Så du ska rasa halsen av honom? Ja. Det gjorde jag ju. Sen släpper jag med honom hem till mig. Vad gjorde du sen då? Ja, jag gjorde det enda rätt då. Rolfs historier. Så jag tackade för kaffet och tog jag. Ja, efter en sån här upplevelse så känner man sig lite omskakad efter. Ni hade ett jobb att sköta. En ny story. Och ett nytt färskt papper att sätta pennan i.